Den här filmen handlar om hur det att du käkar lunch ute oftare kan hjälpa dig att tjäna mer pengar. Monica här från monicabossner.com och jag brinner för att visa företagare som kämpar med stress, ekonomi och marknadsföring hur de kan få fler kunder, tjäna mer pengar och få bättre balans i livet. Idén till den här filmen fick jag för ett tag tillbaks då jag var på ett nätverksevent. Och en av deltagarna reflekterade över hur hennes man, som också är företagare, är mycket oftare ute och lunchar än vad hon själv är. Och då var det en annan deltagare som snabbt kommenterade att ja, men det är klart att männen är ute och lunchar oftare. De tjänar ju bättre. Varpå den första kvinnan svarade, det kanske är just därför de tjänar bättre. Och det här är en väldigt viktig poäng. Alla framgångsrika företagare har förstått vikten av att vara ute och synas. För det är så här, syns du inte, ja då finns du inte. Så om du är en av dem som tycker att nej, men det är bättre att stanna hemma, det kostar för mycket att luncha och gå ut på olika nätverksevent, så tänk om. För det här är inte en kostnad. Det här är en investering. Det här är en investering i ditt företag och i ditt liv. För det hjälper liksom inte om du är bäst i Sverige eller bäst i hela världen för den del på det som du gör, om inte folk vet att du finns. Hur ska de kunna köpa dina tjänster eller dina produkter? Hur ska de kunna anlita dig om de inte vet att du finns? Och jag är säker på att det finns massor av människor som behöver det som du erbjuder. Men de måste få lära känna dig, de måste få veta att du finns och vad du kan göra. Så min utmaning till dig den här veckan, det är att ta fram telefonen och almanackan. De kanske är på samma ställe. Och bestäm dig för hur många gånger i veckan du ska ut och luncha och ut och nätverka. Vem är det du vill träffa? Vem är det som är din målgrupp? Vem är det du vill ha bättre kontakt med? Ring människor som du tror kan hjälpa dig, som du vill luncha med. Ring dem och boka lunch med dem. Eller ring människor som du vill träffa och fråga, var är du den här veckan? Kan vi träffas någonstans? Ska du ut på någonting intressant? Och träffa dem någonstans där det finns andra människor som är intressanta för dig att träffa. Så kan du bygga ditt nätverk, du kan berätta för människor vad är det du gör, vad är det du kan hjälpa andra med, vem är det du är intresserad av att träffa, vad är det du vill skapa. För det händer någonting i den här interaktionen när man pratar med andra människor och berättar om vad man kan och vad det är man försöker skapa. Då öppnar sig nya möjligheter. Så det här är en investering som lönar sig att göra. Och ett tips till innan du åker iväg. Ställ dig framför spegeln. Berätta vem du är, vad du gör och hur du kan hjälpa människor. Och ta en ärlig titt in i spegeln. Hur ser det ut? Hur låter det? Är du en person som du själv skulle vilja anlita? Träna, träna och träna. Tills det känns mer bekvämt att göra den här presentationen. Så att du känner dig mer bekväm i din nya roll som professionell lunchare och nätverkare. Och ta dig ut och träffa folk och bygg ditt företag. Och vill du ha mina bästa tips på video varje vecka, så gå in på min hemsida monicabossner.com. Och anmäl dig till mitt nyhetsbrev. Lycka till med arbetet.